74 personer har bekräftats döda i delstaten Kentucky, men omkring 100 personer saknas fortfarande. Det var Ekots nyheter med Jonathan Newton. Hej, hallå, är det någon som hör mig? För nu blev det tyst i på nya Ekot, så jag antar att de var klara där. De var nöjda. De var nöjda, men Per Lernström är här, mina damer och herrar, och det är vi väldigt glada för. Aldrig nöjd. Musikhjälpen i P3 och SVT Play. Med Anis, Britta och Oscar. Du lyssnar alltså på Musikhjälpen med mig, Anis Dondemina, i SVT Play och på P3. Och med mig i buren har jag min otroliga nattkompis Per Perta, geniet Lernström. Perta har du aldrig kallat mig för. Ja, men det är från, men nu heter du Perta. Starkt ändå, jag tar det, den. Ja, men du förtjänar, vi ska hänga med flera timmar nu. Ja, jag vet. Så. Hur börjar du bli trött? Nej, inte än. Börjar du bli trött? Ja, men jag var på toa precis. Okej. Det här är en utmaning, mina damer och herrar. Det vill jag att ni ska veta. Utveckla. Nej, men det är... Nej, jag låter fantasin utveckla det åt er. Okay. Men det är en otroligt viktig vecka här. En värld utan barnarbete. Mm. Det är ju någonting väldigt viktigt. Och era låtönsningar gör skillnad. Era bidrag gör skillnad. Och vi fick höra lite tidigare att 100 kronor kan ge någon tid i skolan i ett helt år. Så önska låtar och gör allt ni gör. Vi är jätteglada att ni är med oss. Och med det sagt så tycker jag vi lyssnar på lite musik. Musikhjälpen i P3 och SVT Play. Ett samarbete mellan Radiohjälpen, SVT och Sveriges Radio.